mitt sätt att visa färg, det är att gå på Ullevi och titta på matchen. Jag missar inte match. Man har ju gått här och väntat ända sedan i höstas på att det ska bli en ny premiäromgång. Solen kommer upp. Då känner man att det närmar sig betydligt. Det är härligt att gå på Ullevi.